älskar dig! Och mitt över cirkusen så lyste deras stjärnor. Stjärnans stjärna och Pepes stjärna. Våra alldeles egna stjärnor. Ni ska inte leka, ni ska arbeta. Nu börjar träningen. Musik. 1, 2, 3, 4, spring. 1, 2, 1, 2, spring. Känn rytmen i stegen ihop med musiken. Spring runt en liten stund. Manegen den är rund. Publiken den ska le, skratta var sin grund. Stanna upp och stopp. Premiärdagsen. Entré PP och stjärnan. Årets succé på våran scen. Ja! Vilken underbar publik har jag. Ja! Applåder för de unga artisterna. Jag är nöjd! Nöjd, nöjd, nöjd! Att det gick... Du klättrar upp i tornet och hoppar! Musik! Hoppa den dumma, dumma, dumma häst! Jag törs inte! Hoppa själv! Han sa att jag ska bort, bort, bort. Men jag vill inte gå. Som stjärnorna på natthimlen, vi hör ihop, vi två. Upp i lastbilen. Vi hör ihop. Försök inte, kom tillbaka till mig, jag väntar på dig. Nu släpper du så. Upp i lastbilen. Spring inte våra stjärnor. Spring för oss alla. Jag springer för mitt liv. Jag springer för oss alla. Jag springer.